Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Kul att ni har hittat hit igen. Vad händer idag? Jo, vi har haft ett ABS-problem i bilen sedan när vi köpte den ny. Den var ju inte ny när jag köpte den. Den hade gått en 30 000 mil ungefär där. Men den där ABS-lampan i instrumentpanelen, den har ju lyst till och från. Under sommartid så lyser den i stort sett hela tiden. Och sen när det blir lite kallare vinter, ja då har den varit släckt för det mesta fram till nu. Nu är det till och med så att nu vill den helst inte släcka sig själv överhuvudtaget. Utan nu måste vi ta tag i det här problemet. Vi har ju då framför oss här, ser ni, en ABS-pump. Eller ja, det är hela enheten, ABS-enheten. Men det är egentligen pumpen vi är ute efter här. Så jag tänkte att vi ska ta och kasta oss ut i bilen och läsa ut lite felkoder med den här felkodsavläsaren ifrån Mewcar. Och så ska vi ta och kika lite grann på vad vi får upp för felkod på ABSen. Den här felkodsläsaren har ni också rabatt på om ni handlar den ifrån kanalen här. Jag slänger upp den länken till den här videon här uppe i hörnet. Så det är en riktigt fin skanner det här. Men vi kastar oss ut i bilen först och läser ut felkoderna så vi vet vad vi har att göra med. Ja, innan vi kör en felsökning på ABS-felet här så vill jag ju tacka alla för att ni har prenumererat på kanalen. Vi har nu 10 000 prenumeranter. Tack ska ni ha! Nu kör vi vidare i filmen. Ja, vi går in och kastar in oss i bilen där inne, så tar vi och kopplar in den här OBD2-dongen i uttaget där inne. Så ska vi köra en felsökning på de ABS-felen som vi har. Så att vi hoppar in lite grann i värmen här inne. Då har vi då OBD2-uttaget här i bilen. Så hoppar vi in och startar bilen så inte batterierna tar slut här. Ja, vi får ju upp den här ABS-lampan nu då, och då betyder det att man har en felkod i systemet här som vi ska ta och kika på. Men samtidigt får vi upp också en del varningsmeddelande här. Vi ska se här. Antisladd tillfälligt avstängd brukar det stå. Och sen brukar det också stå ett annat meddelande som jag inte får upp nu, men det är bromsassistans också tillfälligt avstängt. Så att det är ju de två meddelandena som brukar komma upp här. Och vi ska då ta och kika för att se vad vi får upp för felkoder i systemet här. Så att vi kör väl en vanlig diagnos här på den här. Och då kör vi då. Jag kör. Så. Och då hittar han på sitt VIN-nummer själv här. Ska se här. Automatisk sök har vi. Okej. Och vi tar systemskanning här. Och vi ser om vi kan få upp den här. Då ska vi ha den på. Den ska då dyka upp här. Ja, nummer från början här. Så där, då har den ju skannat färdigt här. Och då ska vi se här. Vi ska in på ABS-modulen här. Där har vi den. Så. Och sen tar vi sådär. Så. Och då börjar den här lampan att blinka här. Den här ABS-lampan. Då är vi inne i rätt modul där, ser ni. Och då får vi upp den här felkoden här. ABS 0070. Det kan också ibland stå BCM 0070. Men just det här felet är det vi har på
våran Volvo V70 här. Och då står det ju det står en liten förklaring strax här under om att pumpmotorn får felaktig signal, ser ni. Och vill vi ha då lite mer tips ifrån den här skannen då har vi antingen väljer vi då AI-funktionen eller också en Google-sökning på det här problemet. Vi testar den här AI-funktionen får vi se. Det är den som är lite speciell just med de här skannrarna. Och då går ni igenom själv här. Ja, ni ser här. ABS 0070. Nu ska vi se här. Då har vi felsymptomen här. ABS-varningslampan lyser. Antisladd-varningslampan lyser. Ingen ABS-funktion. Antisladd-funktionen fungerar inte. Ja, det är ju precis de symptomen som vi har här. Vi kan också kika här, ska vi se. Den är så bra, så här kan man liksom titta på en gång här. Ja, här har vi, kan få upp så att vi kan ha en video på en gång här hur man löser det här problemet. Då söker den på hela nätet tror jag, eller just YouTube söker den på. Och då har vi några videos här den kan ge oss tips här. Men kör vi på Google-sökning här, vi kan ju köra den också här. Får vi se vad som händer då. Ja, då har vi ju då här fel. Oj, där har vi ju till och med den där sidan känner vi igen. Den känner vi igen där. Men vi kan också, ja, man får ju upp Google på en gång här. Ja, vill vi ha lite mer tips om den här felkoden? Ja, då kan vi gå här på den här AI-snubben här också här. Och knappa in här ska vi se. Vet ni vad vi gör? Vi gör så här. Att vi kryssar där. Och sen tar vi och vi spelar in den här. Vi spelar in skärmen här ska vi se. Så. Nu, och sen sätter vi fart med och spelar in. Där. Nu byter vi lite skärm istället så att ni ser vad som händer på skannen här. Så, då ska vi gå in på den här AI-snubben här i hörnet här. Och sen skriver vi då i vilken felkod vi har. ABS 0070. Söker vi upp den här, och tänker han allt vad han orkar här. Så ska vi se. Så ja, nu ska vi se. Nu får vi upp hur mycket som helst på den här ABS-felet här. Ja, det här är ju alldeles underbart. Ska vi se här. Oj, oj, oj vad det rasslar upp saker här. Vi börjar ju från början här va. ABS 0070 indikerar ett fel i ABS-modulens hydraulpumpmotor. Felkoden betyder att ABS-modulen upptäckt en avvikelse i pumpmotorns drift, vanligtvis relaterat till den elektriska kretsar eller motorlinningar. Okej. Och här har vi felkodssymptomen, de har vi redan tagit upp här. Kretssystemet, här får vi lite tips vad vi kan göra här. Som sagt, kontrollera alla kablar, kontakter till ABS-modulen. Så att det är det vi ska börja med. Vi ska börja kika lite säkringar och lite kablar för att se om vi ser något brott eller oxidering av något slag. Men vi ska börja lite smått åt det hållet tror jag. Och här får vi också lite tips om motståndsmätning. Okej, direkttest med 12 volt för bilens batteri. Med lämpliga säkringar. Okej, bla bla bla. Det är jättemycket tips här. Så att nu har vi det på skärmen i alla fall. Så att det vi ska börja med tycker jag, det är att vi kikar lite säkringar. Lite allmänt sådär. Lite kablar och om vi hittar något brott på någon kabel. Oxidering på några kontakter eller någonting. Så att vi rör väl oss under huven tror jag. Eller om vi ska kika på säkringar först kanske. Så då tar vi och tar fram Volvo-boken här. Ska vi titta om det finns någon säkring som, som innehåller till ABS-pumpen här som går till den.
Så ja, men vi kör vidare. Ja, vi har tagit fram den här instruktionsboken här då till Volvon här. Och då hittar vi faktiskt 2 säkringar som ligger under motorhuven här. Det är då 1:an och 2:an som tillhör ABSen här, ser ni. Så att nu vet jag att det är ju säkert inte det som är felet, för eftersom lampan har ju släckts ibland och att det fungerar ibland som sagt. Men vi kan ändå kika då på säkring nummer 1 och 2 under huven här då. Så att det är de enda 2 säkringarna som jag ser som går till ABSen här. Nej, det är som sagt, jag ser ingenting annat här. Och ingenting på sidan här heller har vi inte, nej. Nej, och ingenting under här, ska jag säga. Ingenting heller. Nej, då har vi bara de där 2 till ABSen som sagt. Så att vi kikar då under huven här, får vi se vad vi hittar på. Då ska vi ta och kika under motorhuven här då. Och då har vi då säkringsboxen ligger ju då här. Så att jag ska flytta lite närmare. Så, då har vi säkringsboxen ligger här då. Och då ska vi se här vilken det var här. Det är nog, vi ska se, där har vi den. Då är det alltså 30 ampere. Där har vi dem, ja. Så det är ju 1:an och 2:an ska vi kika på. Och de ligger här, de där 2 här. Och det lättaste tycker jag när man kollar säkringar, det är om man har en sån här kontinuitetsmätare. Och är då säkringen hel här, då börjar den här pipa. Så man slipper hålla på att ta ut dem här. För de här kan sitta ganska rejält och fast de där. Så att då är det lättare att bara ha en sån här. Så att piper det till här, då har vi en hel säkring. Hör ni? Ja, den var hel, 1:an. 2:an. Ja, den är också hel där. Så då är det ju inte någon fel på några säkringar här i alla fall till ABSen. Tänkte att vi skulle kolla lite kontakter och sånt där. Så att det är ju en ganska stor kontakt som ligger här vid ABS-pumpen här. Jag ska lyfta av lite grann här, ska ni få se. Så att ABS-pumpen har vi ju ligger här. Ser ni. Och den såg ni ju i köket där inne när vi satt också. Men för att kontrollera sladdar och kablar här, ja, det är inte så enkelt när det ser ut så här. Det är väldigt mycket i vägen här. Så att jag tror att vi börjar med att vi tar bort luftburken här. Och sen försöker vi att lossa säkringsboxen lite grann. Och lägger det åt sidan. Så att vi kommer åt alla kontakter här och sladdar och kablar och kan kika lite grann här vad som döljer sig här. Så att vi sätter igång och tar bort lite saker här. Ja, jag såg att jag hade missat en säkring här, så att det är lika bra att vi kikar på den också. Och den är då, här ska vi se, på undersidan av förarplatsen här. Så har vi ju faktiskt en till här som är nummer 15. Den går till ABS där också, det är en 5 ampere säkring. Så det är bäst att kika upp den också. Så vi rör oss här under ratten här, ska vi se. Och då kanske ni kan se säkringarna här under då. Och det är ju då den
den där som jag håller den där svarta pinnen på där, känner jag. Men jag ska prova den för att se. Det är bara en 5 ampere säkring där. Så ska vi kika lite grann om vi kan. Där hade vi den. Så att säkringen fungerar ju den också. Så att det är inte någon säkring som har gått här. Utan det är något annat fel då. Så vi fortsätter. Vi kan prova en grej innan vi börjar lyfta av saker. Jag har ju misstänkt kanske att det är den här ABS-pumpen som sitter här som kan vara felet här. Men då kommer jag på att tänka att vi kan ju faktiskt provstarta den med hjälp av den här skannen. Så vi ska se här. Jag gör så här att vi startar filminspelningen igen på skärmen här. Där har vi den. Och sen går vi ner då till, ska vi se, den här testavdelningen här på den sidan här. Och sen längst ner har vi ju ABS-pumpen, motorn, längst ner där. Och då ska vi kunna få alternativ här och starta den här. Och då ska vi kunna höra ett ljud härifrån pumpen här. Och det gör vi ju faktiskt. Vi hör ju ljudet där. Vi kör en gång till här får vi se. Då ska jag känna här. Ja, pumpen rör sig här så att den har ju rörelse och fungerar med diagnosskannen här. Så det kanske inte är ändå pumpen utan det kanske är då själva hela modulen som jag har misstänkt också kan vara någon lödning i den där. Men ja, men det som är bra också det är det här att man kan liksom prova olika saker med hjälp av skannen. Det är ju skitenkelt. Så vi ska ta och ändå kika på lite kablar och sånt där här. Så att jag tror ändå att vi lyfter bort luftburken här och säkringsdosan så kommer vi åt alla kablar här och kan kika lite. Vi ska ju hålla på med lite kontakter och säkringsdosor och lite allt möjligt här nu, så då kan vi lika gärna skruva bort minuspolen från batteriet. Sådär. Sådär, då har vi tagit bort luftburken här. Men den här locket här, den sitter ju, ja det är för kallt idag för att hålla på och dra ut den. Den där sitter jag och provar med silikonspray och allting. Men vi vill ju bara att det här ska flyttas lite grann så att vi kommer in här. Och kan kika lite grann på den här pumpen här. Så vi fortsätter med att lossa säkringsboxen nu då. Sprayar vi på lite rostlösning på den här bulten som sitter här tror jag. Så får det ligga på en stund. Jag ska ta och flytta på lite grejer här bara. Då har vi en 10 mm bult som håller säkringsboxen på plats här. Så. Sen har vi en annan bult gömmer sig här under så att vi måste ta bort den här muttern först. Och då är det med en 13 den här sitter, men det kan ju vara lite olika. Så. Hade vi en till här under. Jag undrar om jag kommer åt den. Det gör jag inte. Så jag måste ha en lite djupare än den här. Så där, då har vi en lite djupare 13 här.
Den satt det igen. Så. Då lyfter vi bort de här 2 kablarna här. En till bult gömmer sig alldeles här, ska jag visa er. När man tar loss säkringsboxen. Den sitter alldeles här nere i det här hålet här. Och det är därför vi måste ta bort de här 2 kablarna för att kunna se den här muttern här nere. Men den där sitter med en 10 mm där, så att den tar vi lossa på. Så, och då sitter den med någon typ av splines alldeles här i tornet här inne. Så vi behöver bara skjuta dit den där och sen drar vi den lite grann här. Vi använder ett litet band här också, bara så att vi kan flytta den någorlunda, åtminstone här. Ska se vart vi ska sätta den bara här. Ska se här. Vi tar den där kanske. Så där, då tror jag att vi kommer åt ABS-kontakten här. Ser ni den som sitter här. Så ja, vi ska fortsätta här, får vi se. Så då håller vi på få bort den här ABS-kontakten här. Och den här plastkåpan, den är ju bara att klicka upp så här. Så att man får ur den för det här viset. Så. Jag ska byta lite vinkel på er också så att ni ser här emot vad vi håller på med. Så där, då har vi ABS-kontakten här ute då. Och jag ska börja undersöka de här och köra på lite med oxidrengöring på de här ytorna här. Och kika lite på kontaktytan här nere vid ABS-enheten här då. Jag ska ta kompressorn en sväng och bara blåsa rent här också lite grann. Och sen tar vi och använder lite sån här oxidclean. Så där, nu ska jag undersöka lite kablar och sånt där för att se om jag hittar något brott här någonstans. Men jag skulle inte gissa på att jag gör det, utan att det är något annat fel än kablar och kontakter. Det tror jag inte, men ja, vi kikar lite runt får vi se. Då startar jag kameran när jag hittar någonting. Det ser ju lite smutsigt ut här, men det ska du göra eftersom den där kontakten ska ju vara till för att det ska skydda. Men vi kör lite tryckluft på det här också. Så, då har det ju legat på ett tag det här, så att vi kastar på lite till sån här så att det liksom rinner ut det här smutsiga. Så ska vi ta tryckluften sen och rengöra eller blåsa igenom alla kontakterna här, men det är som sagt, vi kör bara lite grann så där. Så. Och sen kör vi då tryckluften här. Och nu flyttar jag på er för nu kommer det skvätta lite grann här.
Då har vi ju rengjort kontakten här och ja, kontakterna här nere vid modulen här också. Och då tror jag att vi kopplar ihop den här igen, för jag hittar inga brott eller någonting sånt där. Så tror jag att vi kommer att byta pumpen här ändå, för jag fick tag i en tråd där det var någon som hade exakt samma problem som jag har, att på sommaren, alltså när det är varmt, att pumpen verkar liksom inte fungera alls på sommaren. Och det gör att innehållet i den här pumpen, att det blir överhettat. Så vi provar och byter pump här. Och då är det viktigt när man byter pump att man får samma tillverkningsnummer så att säga. Jag ska visa er sen. Jag har ju redan beställt en annan pump här som ni såg i köket när vi höll på här. Så det är den vi ska byta då, får vi se. Det är exakt samma tillverkningsnummer här då. Så vi stänger igen det här, vi kopplar in den här kontakten och sen tar vi och byter pumpen. Ja, det är bra om man får ner hela kontakten här innan man, att den låser liksom fast på det viset där. Så. Sådär ja. Då har vi låst kontakten igen där. Så jag försöker att rengöra så mycket det går här. Försöka ta tryckluften och blåsa bort allt skräp och damm och allting. För när vi lossar pumpen här, då vill vi ju inte att det ska åka ner något smuts i det hålet som själva pumpaxeln sitter i. Så vi försöker att blåsa rent här och torka rent lite grann här innan. Så där, jag tror att det blir ganska bra där. Så där, då tar vi och lossar pumpen. När pumpen sitter ju med liksom en hållare här, ett stativ här. Vi behöver lossa stativet för att kunna få tillgång till ena skruven som sitter här. Så den här ska vi ta och försöka, ja den gick inte. Får ta en annan. Då ser ni att då har vi fäst dit torkshylsan där. Så ska vi försöka bara lite grann här så att vi kan få den här lite på sniskan här. Jag undrar om jag kommer åt den nu. Jag kan se här. Nej, vi behöver skruva av lite fler här. Kommer jag åt en till sån där skruv här på den här hållaren här. Så där ja. Nu verkar den vara lös här. Ser ni? Så nu kommer jag åt. Ja, nu kommer jag åt bägge skruvarna där till pumpen. Vad bra. Då kör vi vidare här. Då ska vi se. Då har vi skruvarna sitter alldeles. Här ser ni. Sån här. Det var den som jag kom åt med i den här hållaren här. Så vi fortsätter med. Nu börjar det snöa också. Vilket elände. Ja, vi ska se. Vi tar i alla fall lossa. Nej, här gick inte.
Så, jag tror jag skruvar av den där helt och hållet. Ja. De ska ändå av bägge två här. Sådär va. Ser ni det här nu i bild här? Ska vi se. Ska vi försöka ha... Ja, jag behöver ha eran plats där tyvärr. Men ni kanske ser skruven nu tittar upp alldeles där jag håller verktyget där. Sen är det. Så man behöver inte ta bort hela hållaren sen utan bara försöka få den på sidan där lite grann. Så ska se om vi kan ta den här nu. Så där va. Nu har vi den. Så, då har vi skruvat av skruvarna till ABS-pumpen här då. Och nu kan vi ta det lite coola här. Försöka att bända upp den här lite försiktigt. Så vi tar det väldigt, väldigt försiktigt här. Bänder upp den här lite grann. Så då tar vi bara och bänder lite grann på sniskan här. Lite försiktigt. Så att vi inte får med oss den här ringen som sitter där nere. Det är som en liten ring som sitter där. Är det spännande här. Nu har vi den nästan ute här. Jätteförsiktigt här. Ja, kolla. Nu. Så ser den ut. Så där. Och det är som sagt, det är viktigt när man skaffar en ny pump att man får den här numret här. Att det är samma nummer, ser ni. Den här P30 71 49 52. Jag köpte en annan sån här pump på Marketplace från en bil som inte hade ABS-problem. Så att jag tänkte bara vi skiftar ut dem, så, som sagt. Så att jag ska gå och hämta den andra pumpen här, ska vi se. Så där, då har jag den nya pumpen här. Och som ni ser kanske så är det exakt samma nummer som jag har på min som sitter på. Så den här ska vi ta och kasta dit. Får vi se om det, för det här är bara en ren chansning. Där lägger jag på bara lite nytt fett här inne i runt ringen här. Så. Då tar vi och kastar på den här pumpen igen här. Så. Och sen tar vi och skruvar dit den på plats. Så nu vet ni hur det går till. Så nu skruvar jag dit den, så startar vi kameran sen. Under tiden kan ni ju trycka en tumme upp på videon. Och sen prenumerera om ni inte gör det innan. Klick. Så. Klick. Så där då ska jag flytta tillbaks säkringsboxen och luftburken och sen
Ska vi prova den här nya ABS-pumpen då, så får vi se om det felet försvinner. Men jag gissar ju på att det kommer bli ännu en till video på det här. Men ja, vi kör så att jag ställer upp lite grann här, så ska vi provköra lite grann. Ja, nu ska vi få se den här splinesen på den här säkringsboxen här. Ni ser att det sitter en. Då skjuter man säkringsboxen utåt här. Vi ser. Där ser ni. Så, där har ni. Nu i mitten av bilden där. Den ska in liksom i den här fliken där. Så att ni känner till det. Ja, då ska vi prova den här nya pumpen ett tag då. Den brukar ju tändas, den här ABS-lampan, ganska tidigt när den väl är släckt. Och det är den ju eftersom vi nollade batterier då. Men vi ska köra så här ett par dagar. Under tiden som vi väntar på om det här felet löste sig, tänkte jag, inuti de här så finns det såna här kolborstar. De kan ta slut ibland, man måste byta dem. Vi går in och öppnar den här ABS-pumpen, så får vi se hur den ser ut där inne. Och så får vi även titta på de här kolborstarna som man kan byta. Så vi slänger in oss i värmen ett tag här. Så återkommer vi om felet om några dagar här, får vi se. Så stanna kvar och titta på videon, så tar vi öppna den här. Vi ska försöka ta oss in i den här koppen här. Så då tar vi och tar en liten platt mejsel här. Och då försöker att vända upp den här lite försiktigt. Ser ni? Och det här gör jag bara för att jag ska kolla om det finns någon sån här kol kvar här inne. Så jag hittar en liten annan som vi kan bända med också. Ett annat verktyg här, så ska vi se här. Vi är lite försiktiga här. Så va. Försöker vi bända lite försiktigt överallt här. Så kommer den här ut fint här. Så. Nu har vi nästan hela ute, ser ni här. Så ska vi se här. Vi kan försöka få upp den nu då. Ja, kom igen nu då. Jag är inte riktigt. Så. Den är lite magnetisk den här. Så. Tänkte jag skulle visa de här kolborstarna man kan byta ut på de här också. Så att vi ska kika lite grann här inne, innanför den här. Där kanske ni kan se en kolborst där. Det är inte så mycket kvar på den här faktiskt. Men jag tror att de här räcker ett tag i alla fall. Och för att byta kolborstar så lär man ta av hela axeln här först då. Och sen så lägger jag ner här nere i beskrivningen, lägger jag ner vilken storlek av kolborstar du ska ha till en modell V70 från 2006. Så de där är inte så där jättekluriga faktiskt att byta, utan det ska gå ganska enkelt. Så, men jag tänker inte byta kolborstar i den här videon, men jag gör så här att jag
rengör den här pumpen här. Ja, vi ska gå ut i bilen och prata lite om den här ABS-pumpen. Nu är det ett riktigt skitväder ute. Det kan man ju säga, det snöar. Men det har gått 4 dagar nu sedan vi bytte pumpen där. Så att vi ska gå ut och prata lite om pumpen igen här. Och du får stanna här inne nu, Kiki. Ja, så går vi andra ut och pratar lite bilar. Så stanna kvar. Då var det 4 dagar sedan ungefär vi bytte den här pumpen. Och jag har varit ute och kört säkert 6-7 timmar. I förrgår var det en resa på 3 timmar. Och dagen före det var det säkert också 3 timmar. Igår var jag också tog en utflykt och kollade hockey på Vik. Det gick ju inte lika bra för dem som det gjorde för oss här. För att lampan har varit släckt sedan vi bytte pumpen. Nu på vintern har den här ABS-lampan tänds bara efter en kvart 20 minuter. Och nu har den har varit helt släckt. Som jag sa så hittade jag en tråd om en kille som hade samma problem som vi har. Han hade också en skanner som han gjorde så han kunde prova pumpen. Och då fungerar den jättefint när man startar igång den. Men han gjorde en chansning och fick bort sin ABS-lampa han också. Så att det är känt fel på de här. Att det samlas ju sån här kolborstedamm i den här och smuts. Så att den får ju svårare att snurra den här. Och då blir de överhettade de här. Så lösningen är ju då att byta pump när du får upp den här felkoden. Nu tänkte jag att vi skulle ta och beställa hem ett par kolborstar. Så ska vi göra en video om hur man byter kolborstar i den här också. Det kan vara bra för att de här kolborstarna kan man behöva byta som sagt. Det också kan vara ett fel när man får upp den här felkoden. Att kolborstarna är helt slut på den här. Vi ska gå in i bilen och starta igång den får ni se. Ja, ABS-lampan brukar ju tändas bara efter man har kört en 15-20 minuter. Och just då efter omstarter, att man ställer sig på en parkering och ska in och handla lite grann. Så när man startar, ja då dyker ABS-lampan upp här. Nu har vi kört jättelänge och haft säkert det måste vara en 20-30 omstarter åtminstone när man stått på parkeringar och hälsar på kompisar och lite sånt där. Så lampan är helt släckt och jätteskönt. Det var ju en chansning som sagt, men det är ju ett känt fel det här med de här ABS-pumparna, att de blir överhettade. Jag ser inte en lampa där inne. Nu är det bara att han vill ju att man ska sätta på sig bältet här, men vi ska göra en video. Det kommer bli kul. Hur man byter kolborstar i en sån här. Så att ge oss gärna en tumme upp på den här videon. Då vet ni, då blir vi jätteglada. Så glöm heller inte att prenumerera. För vi ska ju som sagt skicka in nya kolborstar i den här. Och det ska bli en spännande video. Det kan inte vara så klurigt tycker jag. Men då hörs vi i nästa video hörni. Tack ska ni ha för att ni tittade. Hej på er!